Kännedom har vi en Kristoff och en boss som ringt in precis och hört om det var Hittelön och Hanna Larsson, men de eventuellt vet vad som befinner sig. Kom. Vänta lite nu, vänta. Vilka tre sa du? One of them must die. Nej. Vänta, vilka tre har du? Har it's inte... a part of the game. Nej, stopp. Hela dagen. Jag och Kjelle. Vi åker och byter om först, va? Nej, vi har sett det klart. Oh my god! Vad fan är motell? Hej! Rakt fram till vänster. Vänster upp. Rakt fram, nej, vänster. Nej, rakt fram. Ja, men för fan, spring inte i vägen! Varför springer ni i vägen? Det är för jävla jubelidiot. Gandalf. Fast det är inte Gandalf. Få i. Ja, vet i fan. Det kanske inte, ja. Vänta, jag ska prata med han. Åh, men vad? Upp! Åh, nej! Klara! Varför springer? Hallå? Hallå? Åh, Gud! Varför springer han framför mig? Vad Hjalmo är? Hjalmo sitter på en fet båt i Stockholm och har gått över till Spolander, så att säga. Han arbetar inte så mycket. Han har blivit 300% stockholmare. Han köpt en båt, har han gjort, för sina pengar. Så han har inte tid längre, för han ska åka på sin båt, ska jag göra. Dricka champagne. Det är Spolander. Så det ska ni ha klart för er, att det är en jävla stockholmare. Vad gör han nu? Fokus. Vi får åka någonstans, tror jag. Nej, men... fan, jag är orolig för dig, man. Du vet... Jaha, ja. Fortsätt då, för fan! Ja, men liksom... Du... Ja, men vad fan, du... Vadå? Du är så jävla aggressiv, liksom. Alltså, fan, som här om dagen. Ja, men alltså, jag är orolig att det ska hända dig någonting, förstår jag menar? Alltså, såhär liksom, typ, I love you, man, typ. Okej, vi gör... Du, jag kan få lite vatten. Ja, jag kan inte spela med dem nu. Jag har hämtat lite vatten. Klar det. Jag är så trött, för jag orkar inte vara en porrstjärna en kväll och för jag är helt slut. Nej, men hörru, lugn. Ena benet jag rakat och den har glömt kommer jag på. Nej, jag orkar inte egentligen. Nej, men du, vi skiter i det, gör vi. Ja, men jag är sämst. Nej, men... Jag vill inte att din mamma ska ha det med, eller så måste jag dig nöjd. Och så, jag är så trött. Du är helt fantastiskt underbar. Jag har ingen tvivel på att min mamma inte kommer att gilla dig. Porrstjärna kan vi leka en annan dag. Kan det vi det? Orkar verkligen. Jajamän, det gick jättebra igår. Jag är nöjd med det, ja. Även fast jag vill ha mer. Skitsamma. Jag orkar inte! Nej, men vi skiter i det, säger jag ju. Klar det? Jag gör okay. Inte, du säger. Vem aj, burken, jag vill inte småprata. I'm sorry, jag vill. Au! Wow! Så. Ah! Ställ dig rakt och andas. Din idiot! Snälla, så den hörde den. Jag såg precis en bra bit av framtidsvård när Frida ringde och berättade om blivit pappa. Det var så... Eller hur, visst blev han paff. Det roliga katten att han blev så paff OC. Han var inte beredd på det, sa han. Jag säger typ ingenting till han längre för att förstå hans liv. Det var så jävla kul. Låt jag in min här. Alltså Spunking, jag menar fucking allvar. Alltså skärp det. Vi sitter mitt i Boogeyman-scenario. Alltså kan du sluta? Alltså jag menar allvar, kan du sluta? Alltså jag trodde det var buggy nu, ett jävla
varit så alltså skönt att få en massa jobb. Nej, gud nej. Då ringde dig tror jag. Då det smissade dig. Nej, jag håller på med administrativa saker på telefonen. Ja, precis. Ja. Oh my god! Oh, jag... lite fel. Nej, jag tänker säga jag måste hålla på med plåsterna på huvudet här, vet du. Alla lyssnar på mig jävligt noga. Ja, nu vänder situationen jävligt. Nu håller du käften. Nu håller du käften. Nu lugnar ni båda. Lyssna på mig nu bara. Det du menar till henne är att med 200 kronor att hon betalar om du har ont och såna här grejer. Vad fan snackar du om nu? Jag menar plåstret på huvudet. Det ska jag betala för dem själv. Bra, då har jag fått ännu ett samtal om att alla tre kommer dö om inte vi släpper Tommy. Vilket får mig att fundera på vad vi har för, hur vi värdesätter tre liv genom att släppa en människa. Jag vill ha svar från befäl. Vi kan inte släppa individerna. Det är olagligt, kom. Olagligt? Vet du vad som är olagligt? Det är att lämna en kollega i sticket och två medborgare från samma stad till att dö för att vi inte kan släppa någon för att det är olagligt. Kan du dra ut den lagboken en liten stund? Förlåt, men jag... Hallå? Saken är ju så att de här personerna är ju... kommer ju begå fler brott så att säga och sätter andra folk i fara lika väl så. Så det får ju inget slut på det, kom. Det är en skam att vara den här kåren. Hade mitt liv varit avgörande om du sitter och tänker på lagen så skulle jag aldrig vilja sätta foten på den här arbetsplatsen igen. Så, nej. Nej! Häng mig! Moltas! Nej! Så, kom nu, jag ut! Fan, vad söt du är! Brutus, gå ut! Är du singel? Ut! Grabbar, kom nu. Så Pavel, du ska få följa helt fritt, kan du tänka dig. Och ankor och sånt mitt i stan. Ja, jag var längst ner i Sverige förra sommaren. Vad var det då? Jag var kampade med tält i Linköping. Det är ju lite längre än det. Nej, boy. Tack så jättemycket för dina subs idag. Ja, det är jättefint. Det är superkul att se det. Det var jag, Magin. Massa pussar. Det handlar om det. Det är bra. Nej, jag sa att jag var trött. Jag vet inte vad jag sa. Har du det, Nicole? Nej, Frida. Har du det, Frida? Hoppa ut nu. Hoppa ut, Frida. Inte i foten! Varför hoppar hon ut i foten? Jag ingen aning. Säpo till poliskap. Vi förföljde av två fordon där med stangen förut. Har inte sett. Okej, men be henne bara ringa upp mig när det finns tid helt enkelt. Ja, absolut. Ja, jättebra. Super. Ja, hej. Hej. Jag vet inte om jag gick den. Så, okej. Nice. Klar. Ja. Vad fan, det är din bibliotek. Hon luktar illa nu. Jag vet inte, jag känner inte det. Tjena! Kian. Aj! Oh, herregud, jag vill lugna dig. Ja, där får du för att kalla mig för Kian. Förlåt? Ja, kalla mig inte för Kian. Du ser ut som Kian. Vill du ha ett plöst då? Nej, det är inte Kian. Ja, vill du ha mat? Ja. Jag tyckte det var dina grabbar där. De är ute på dansband! Alltså, du har ju sagt om henne, alltså. Där snackar vi en 10-10 alltså. Var är du någonstans? Ja, var är du? Nu sitter jag på X2000 direkt i din morsa alltså. Jag kan trycka henne i götten så in i helvete. Din jävla fitta! Du, kom ihåg den sparken jag la in på dig, för den kommer komma när som helst. Fuck off! Jag hoppar, du kommer inte hit. Ja, jag kommer förbi då. Okej. Okay. Bra. Nej, vi åker på det där så länge. Hej då. Kom igen nu. Ja, vi är inne i gruppen. Men va? Men varför springer jag efter Fatlord? Alltså Fatty. Varför? Alltså vad gjorde jag frågan? Vad fan är ni på väg?
Nu dör jag! Alltså ni skojar med mig! Alltså Fedlo, du tar honom nu, seriöst. Alltså det här är fan ditt fel, jag måste äta. Okej, vi måste backa lite. Alltså Fedlord, snälla! Lugna ner dig nu istället. Ja, lugna ner dig. Vem är det som erbjuder stock efter cirka 12 timmar i stan? Säg det. Nej. Säg det. Pappi? Så ja. Då är vi tillbaka i stämningen. Jag dig. Ja, jag vet. Jag... Men det är okej. Jag måste fokusera på överlevande, okej? Ja, det kan vara en fördel, ja. Ja. Skicka en bild. Ja, det ska jag. Okej. Okay. Hej. Hej.